streamline, streamline. Jätteviktigt att vi håller händerna med huvudet och inte tappar det. Vi börjar från kanten och försöker hitta en riktning som för oss framåt. Precis som den torpeden vi såg. Glid så genom vattnet bara. Se till att du har ett bra grepp med tårna innan du dyker från kanten. Glid tills du känner att farten sänks. Då kan du börja sparka med benen. Och först när du kommit upp till ytan så börjar du simma med armarna. Håll i öronen. Streamline, streamline. Håll det här nu. Håll det och luta dig i. Böj knät och så fall fram. Alltså det är som en ring. Det är hans avtryck som han lämnar. Han pratar om att man kommer i samma hål. Att armarna sticks i så följer kroppen efter och kommer i samma hål. Då blir det minst möjliga motstånd. Dyket gick bra, tycker jag. Det måste jag säga. Det kändes bra. Det var lättare än vad jag hade trott. Det enda som var lite svårt var att jag glömde att andas i början. Så jag fick lite panik för jag var fortfarande för långt ner under vattnet när jag hade slut på luft. Men när jag tänkte på det så gick det bra. Det har gått över förväntan. Jag tycker att alla har imponerat med sina crawlkunskaper hittills. Och de har även testat på starter och vändningar, vilket var riktigt imponerande. Till nästa gång ska jag göra en utmaning där alla bitar ska få falla på plats. Ni har varit fantastiskt duktiga. Ni har lärt er så mycket upp tills nu. Tack. Ja, tack så mycket. Exemplariska elever. Jag vill ge er en utmaning dock. Till nästa gång vi ses så skulle jag vilja att ni sätter alla bitar på plats. Jag vill se er simma 50 meter från en startpall med en vändning och visar upp er bästa crawlteknik. Okay. Kan ni anta den utmaningen? Jajamän. Det kör vi. Ja, det tycker jag. Ja, det jag. Ja, tack. Vi kör på det. Bra. Det kör vi på. Kul att se. Upp till bevis. Utmaningen känns rolig och absolut som en utmaning. Det är ingen quick fix utan det här kommer kräva träning. Jag känner att jag är lite sådär, vill kanske jobba mycket på starten och volten så att jag kan liksom få lite med mig så jag inte behöver simma riktigt lika mycket för att klara det. Men för det är simningen som jag tycker är svårast. Börja simma eller skjort, för ingen håller din hand. Nästa gång blir det riktigt spännande. Når Maria sitt mål? Blir Nille en cool farfar? Går Annas dröm i uppfyllelse? Och hur långt kommer Petter att dyka? Svaren får vi nästa gång.